Är det Ljung? Det blir 9-0 mot KS i premiärmatchen. Vad säger du om den? Jo, men vi har en riktigt bra match och kul att vara igång och kul att få spela. Nio mål framåt, 4 mål från din klubba. Premiärmål för dig i serien för VSK. Hur känns det för egen del? Jo, det är klart att det känns skönt. Några enkla mål och några fina spelmål, så det är skönt. Hur känns det att vara igång med seriespelet då? Det har varit en lång försäsong med mycket matcher det här innan. Ja, det är alltid speciellt att spela premiärmatch. Så det känns riktigt skönt att vi är en så bra match. Vad säger ni här efter matchen? Vad är ni mest nöjda med? Att vi får till de sakerna som jag pratat om innan matchen och tränat på hela veckan. Så det känns bra. Lillis Jonsson, premiärmatchen avklarad. Det blir 9-0 mot KS. Vad säger du om matchen där ute? Jag tycker det är en gedigen insats. Sen kryddar vi med lite saker vi har tränat på under veckan. Så det är ju extra roligt naturligtvis. Men jag tycker vi gör en gedigen insats och framförallt skönt att hålla nollan. Ja, 9 mål framåt och 0 mål bakåt. Vad säger du om det? Nej, men det är ju som sagt, det blir också ett bevis på att vi jobbar ju väldigt, väldigt hårt över hela plan för att återerövra bollen. Vi har ju några mittfältare som är helt fantastiska idag med Aronsson och Kajsa och Vilma. De är helt magiska och jättebra försvar. Så att de skapar ju inte så mycket chanser. Det var också din premiärmatch i damlaget här i elitserien. Hur kändes det? Ja, det är kul. Premiär, det är alltid kul att få spela och vara med om en premiär. Men, nej, men jag tycker vi, liksom, vi tar oss för varje vecka. Det är så roligt för att det händer så mycket saker med oss vecka för vecka. Så vi ser ju en rätt stor utveckling tycker jag. Och det är fantastiskt kul. Och nu har vi ändå fila på några grejer de här matcherna fram till premiären, men det är fortfarande rätt mycket kvar som vi kan fila och bli lite bättre på. Tack så mycket.